Här står vi med VD12S och helt nya kombidiskmaskin. Med VD12S så introducerar vi många nyheter, men en sak som vi verkligen vill lyfta fram är den fokus vi har haft på slutanvändaren under hela produktutvecklingsprocessen. En god ergonomi och hanterbarhet, det ger ett verkligt mervärde för slutanvändaren. Den nya maskinen har fått en renare form och modernare design. Det sluttande taket på huven säkerställer också diskresultatet och gör samtidigt att ångan försvinner bakåt när den öppnas. Självklart öppnas den ju också automatiskt. Det finns två varianter av korgbanor. Dels är det denna som används endast för att diska korgar. Här är alltså den kombinerade korgbanan. Vill man diska till exempel kastruller eller något annat som har en sån form så bara ställer man dem rakt på det här gallret. Vill man istället diska bläck eller kantiner så kan man fälla upp ett önskat antal sådana här gallersektioner och stapla sina kantiner eller bläck på det viset. En viktig skillnad mot dagens VD12 är att vi nu har ett bredare och djupare diskutrymme, vilket gör det lättare när man ska diska mer varierat diskgods. Den är designad för att vara så flexibel som möjligt. Den nya maskinen har som ni ser en väldigt ren och slät insida. Disktanken är centralt placerad med endast en silkorg att rengöra. Spoltrycket kan ställas in separat för båda diskzonerna via ett enkelt handgrepp. Maskinen kan fås med en helt nyutvecklad EcoFlow-enhet som reducerar ångan och återvinner energin till nästa diskprocess. I EcoFlow-enheten så är det dessutom standard med självrengöringsfunktion och fast fill, snabbfyllnad.